Skitunge. Skitunge. Nu får det vara ordentlig mat. Låt oss slicka sådär med lilltungan. Du har så mycket på skeden, Granne. Ja. Oh, hon bara trycker in det. Ja, vad tycker du egentligen? Vad får du för något? In med tungan nu. Ja, men låt oss flicka. Hon känner ju med tungan, Johanna. Hon har ju bara druckit hela sitt liv. Hon har ju aldrig haft någonting som ser ut sådär. Men vad? Var det dåligt eller var det gott? Jag tror att det var gott. Snabbt upp allting, mamma.